Hultsfredsfestivalen i all ära, det finns ju trots allt andra festivaler i världen, och ska någon göra en jämförelse mellan dem så vet jag ingen bättre än Niklas Frisk i Atomic Swing. För ni har spelat på ta med fan varenda festival som finns. Kanske inte varenda i världen, tror jag. Varenda i Sverige i alla fall den här sommaren. Jo, nästan varenda. Så att det... Men det här är någonting helt annat. Ofta blir det liksom, det kallas festival istället för vänliga onsdagen eller vad det nu kan vara, som alla, vad som tidigare kanske heter Borås dam, nu är det Boråsfestivalen, så att det är väl egentligen inte riktigt sant med festival. Utan, men att det finns olika klasser på festivaler. Ja, jo då, det här är väl en riktig rockfestival som är typ Roskilde. Och... Jag är lite nyfiken, så här, har du varit här någon gång när du inte har spelat? Jag var här för, vad var det? Tre, fyra år sedan. Då spelade jag i och för sig med Perssons pack. Så då var jag här en dag längre och kikade. Oda, jag var här och ramlat omkring i gyttjan. Det stämmer. Du kan festivalen från båda sidor. Jag har nog glömt det mesta. Av någon underlig anledning. Så att det, jag vet inte vad. Hur orkar man spela så himla mycket som ni har gjort det här året? Ja, jag vet inte hur man orkar. Någonting ska man ju göra, så att jag vet inte vad man ska göra när man är hemma. Så att jag har inget bättre att hitta på faktiskt, för tillfället. Du har blivit ett sånt turnédjur som ditt hem är där du lägger din hatt. Nej, men det är, någon gång i livet kan det vara kul att köra en riktig turné. Så att jag kommer inte syssla med det hela livet, så här, men det kan vara kul att göra på riktigt. En riktig turné, det är sedan februari då? Hur många spelningar har det blivit, har du räknat efter? Det är väl ett hundratal, det är väl 110 eller någonting, tror jag. Så det här är sista nu, sista i Sverige, för kanske för evigt, man vet aldrig. Bye.
helst. Till vi nostalgiska. Vi försöker komma in.